Det är dags för nedsläpp i Nelsongarden Arena där Tingsryd möter Västerås, nykomlingen Västerås i Hockeyallsvenskans tredje omgången. Skott strax utanför Erssons högra stolpe. Här då, Västerås till attack, två mot en läge. Och så får han någon ordning på den där. Nej, han får ju inte det. Det var ju jättesvårt. Tex Williamson hittar den där pucken till slut. Tingsryd då. Nytt folk och så slarvar man rätt fram då. Och så får Tex Williamson rädda den där pucken. Och det är ju ett ypperligt tillfälle för Västerås att göra 1-0. Nu då, Tingsryd. Två mot en. Här då. Nu kommer möjligheten. Och Ersson räddar. Skottet går precis utanför. Västerås då. Här bra möjlighet. Slarv utav Tingsryd. Och Tex Williamson, han räddar ju. Han är där när utespelarna slarvar. Det var riktigt slarvigt. Mark McMillan vann inte teckningen. Skott utifrån och Williamson räddar. Bra skott. Jag har inte sett många så där. Här då, riktigt bra möjlighet, men man måste ju passa där också. Och han passar ju till slut. Och Ersson, Samuel Ersson, han räddar ju. Tuff tackling i ryggen från Västerås-spelaren, ingen åtgärd från domaren. Och här då, här är en bra möjlighet och Tex Williamson räddar. Oh, vilken bra passning. Spikerbåset är redo och nedsläppet görs. Här då, bra möjlighet för Västerås som är riktigt nära. Och frågan är, kommer det bli straff här? Utvisning kommer det bli i alla fall. Och det kommer inte bli straff. Nej, det är inte straff. Johan Skinnar sig inne förstås. Dessutom så Jonas Living på backplats. Här då, bra möjlighet och det kommer gå mål. Jajamensan! Västerås avgör den här matchen. Det är Zetterberg som gör målet. Titta här då. Skott utifrån. Den tar väl på hans axel, den högra axeln på målvakten. Men går in alltså och 1-0 till Vik Västerås. Målet som betyder att Vik Västerås får en seger med sig i den här matchen, om än att det är på övertid.